Ja, hej. Jag heter Fredrik och jag studerar hur man äger som wallet då. Det är min spec 0754 med distraction. Och här kvittar jag när jag duellar. Och det här är då en bild på mig på balen. Ja. Repeating, of course. Jag blir full på min Coca-Cola. Du, jag blir full på min Coca-Cola. Jag blir full.